Og Ranva, nu færer vi til at prata sønder om tøvnløg, til de som har ahovo i tøvnløgene og vi kvarskøyden av YouTube. Det var kanskje varnast at nekver fører sanger hva finne her. Talan i høvesøyden om kjenta sanger og kjenta sankarar og sangarintor, og bæge andalegar og verslegar og snø. Vi kunne nevne Anko Høydal, Ronny Nilsen, MC Restorff, Heina Lutzen, Jekvan Hansen, Safir, KRP og mange ånder. Og medveren som hever finnes alt dette tilfæret til gangelet Tóki Brattalíð. Tóki leser nere, men vi har vi okon at rann og gav morgen Tóki. Ja, god morgen også. Hvor hever to lukka som finnes der dette som, skulle vi si, misjonen av å at lese sangene ut av YouTube? Ja, altså, da blir vi at det så skal begynnelsen i 2013 aldrig det är att man fick AHA för tonlägg som så och samla in någon tonlägg och så började jag vänta mig på så började jag bruka YouTube och så var det nog första sanger som inte var att finna YouTube och så också att det är ganska stort för YouTube där att lust att först om tonlägg och hugga det i mynten om förjar och så började jag vänta mer på man det sanger ut och så började folk att skriva och så började jag vad jag finns sanger från att det var sanger som inte var att finna några ställen och inte det gynnar ut av flöven och några där så det var stort det. Kvar är du från där? Det var så läs att alltså där man började att alla sanger med så det var allt som hardiskar och så och unna flöver, köpte flöver, kort unna tältna och så fick man sanger från kamraten och så här. Så det är faktiskt här de flesta sangerna kommer från. Så köper man äsne jung iTunes. Jag går så väl till kvärt och till körer ut kvärt du hoa körer ut. Ja, det är väl i mest hur sanger kommer ut, men man ändå här var en rymlig standard så äsne folk som har lust efter. Så det är inte alltid kurs som får ut som jag lägger upp, men så är det äsne folk skriver till mig och skriver om jag kan lägga imiska sanger ut och tävla så är det äsne. Så något av det äsne som kommer ut, det är faktiskt folk som har skrivit till mig och spurt att jag kan lägga det sanger ut. Så. Ja, talan som jag nämnde bäge om andalet och icke andalet tillfär. Gosse byte i mittlen till bäge? Ja, det är jag vet inte om det är helt med. Det är det kanske inte, men några andra sanger till dem som all experience och så alla. Här är några goda sanger. Ganska bästa rutten och fyrgen vi behöver. Så här nog kommer från Alex och äsne som man tycker tonlist. Det är musik som man är riktigt för färdra så. Här är det lagt något ut av hejmen så här. Jag kan inte också mer 2 minnes snack till tonlist och jag tar var framme och bandet är längst så igen i utselt. Kvar du finns färdra tog? Ja, men ja. Det är inte så helt visst vad det här kommer fram, men det är tonlägg som man har sett i middel som fyra och sånt. Hesa sanger du lägger ut, det där sanger du där självon damer eller gång du mer efter kvart vi folk vill ha? Ja, nog för det är som för lätt tonlägger som de flesta kunde lust efter och det är nog som kommer att se att det funkar lite ut och att det fortsätter några grejer med och nog för att skriva till mig mötte glömmas alltså är att mötte en man jag hålla sig och skulle man så skulle lägga resten av sanchen ut och jag också det var gammal och jag ska kunde man gott och så skriver jag som till tonläggare att vi köpte iTunes något sanger så skriver till tonläggare till dem så kostar skriver till mer syska om en sång som heter Ungefär Örsök och fort måste jag lära att kunna lägga den sången ut och är tonläggare via någon sånt och är det. Jag tar det och Bojna Samer och Jotta. Ja, ta Jotta och hålla det över stort låt och tacka för det arbete som man gör via Let's Sanctuary. Så det är så stort att få göra klart för det. Nu säger du arbete, det är ett synder av någon arbete. Jag lägger allt det ut, är det inte så? Jo, det är lite nog för 100 timmar att han för det. Man ska bara finna sanctioner och så skulle det passa så att det är inte lite YouTube från undan och jag lägger bara så det ut som inte är. Jag har lagt över 300 sanctioner ut så. Minns du vad var den första? Det var vi Hjalmar Magnsen och som hade kvar som hade varit gode. Och då började jag i 1 januari 13 och
Och det allra första sanchen till allt bulder nu man forskningar och det allt bulder porch också att det stod för utsätta sitt lust att förekom tonlage och hitcha ett mynt och så. Men som sagt så bryter vi inte mer pasche och folk inte skriva om man lite sancher ut och så är. Ja, du har också sett mynter till sommar av sankonon. Hur ska det till? Det blir så att i lei första porch också att det har stått låt. Men så började det flera sancher så säger jag att det blir komma på det porch ut och så blev det bara svart bakgrund vid en kvitten text och så något. Så fick jag en fyrspurning om att lägga de nya sura sanchen ut och skriva till Bjärta Väst och fick mynter från och sentande och så lägger sura sanchen ut vid mynten och sura. Allt kostar det och kostar detta ger och fast du själv var näka bostur ur futjalja. Nej, futjalja får jag onka pengar bostur. Det går nog att jag gör det där. Lite sanchon och klippa det till och göra video och så och nej, det är inte pengar. Det är allt ett hobby. Du säger att folk är glada för det och det säger mer så mycket som att du fast respons återmeldingar. Ja, man möter ofta folk och säger att det är stort till att färra in och så in och köra YouTube och så ett lustigt för fritje och nu är man läser man sitt namn så det är ganska tjåskapar känslan så för nu är det att jag sitter och lustigt för som sitter och håller det så är det stort att höra. Jag lustar utsätter närre till dömes efter nekvon förskon musik i Latonlodge hur det var en auto i ösni hesons län och nekvavsen är ju center äldre. Ja, faktiskt att ofta det är giltigt och sådana så hör man ofta såna på slagare som har gjort utan för sälja att vi krovlomar så är det såna de största tar mer in och jag lispeker och läkrar och så som folk minst att dra som det är. Du säger att du har lagt om 300 ut kvart i mål alltså färdan kan inte man så kan säga. Nej, så nu så är det ett hobby som är fint att ha och det är för intressant är det som man helt folk som har lust efter så är det fint att lägga det ut och fyrspurningar för man jaunan så det kommer så vi sanns ut. Och man finner där under namnen någon tär som är Tóki Brattalíð, är det så? Jo, samma. Det är färna YouTube och så kan man färna in och så in och vi att jag skriver Tóki Brattalíð. Tack för Tóki Brattalíð och i halta vi färra runt det av i ögonen av sanken och tar man 300 du har lagt ut här till. Hur ska den vara? Ja, låt mig bara tacka vad vi har bott i Boston och Kvarv som Hjalmar Magnusson synger. Och som är av flövande som kallas Välskapbrek. Ja, det är samma. Tack för det. Skillnad så slä, tack. Och sangren kommer här.
oss ont och stå i lov. Lusteppe var vi är god. Som såg som mangande sommar. Tog ett råskväg i mjukta änglan lä. Vanja i ladur dun vevor. Och låde en färra hävång. Som så, som mangande sommar. Tog ett bråskväg i mjukta änglan lä. Vanja i ladur dun vevor. Och låde en färra hävång. Ja, då när det var pratat vi Tóki Brattalíð hörde vi det här sangen. Den första han lägger ut av YouTube. Hesen som öter var vi av gode. Det var Hjalmar Magnusson som sang